Lektion 1. Scenisk prakt. Hej, Anna. Jag undrade om du skulle vara intresserad av att följa med mig på en liten dagsutflykt i helgen. Åh, det låter härligt, John. Vad hade du i åtanke? Jag tänkte att vi kunde utforska det underbara naturreservatet strax utanför staden. Det med fantastiska vandringsleder och vattenfall. Absolut, jag skulle gärna åka. Fantastiskt. Jag hoppades att du skulle vara redo för det. Landskapet där är verkligen hisnande. Jag kan bara föreställa mig. Jag har hört så underbara saker om den naturliga skönheten i det området. Det är verkligen ganska speciellt. Har du någonsin haft chansen att besöka tidigare? Tyvärr, nej. Det här skulle vara min första gång. Men jag är så glad att uppleva det. Väl, du är ute efter en riktigt god bit. Vandringarna är relativt enkla, men utbetalningen är bara fantastisk. Jag kan inte vänta. Hur lång tid tar det vanligtvis att slutföra en av huvudspåren där? Från vad jag har läst är den mest populära rutten cirka 3 timmar tur och retur. Men vi kan ta vår tid och verkligen suga in allt. Perfekt. Det låter som den perfekta takten för att verkligen uppskatta omgivningen. Absolut. Ska vi planera att åka runt klockan 10 på lördag då? Det fungerar bra för mig. Vad skulle du vilja träffas innan vi kör? Vad sägs om att vi bara träffas vid spåret? På så sätt kan vi komma igång med vandringen direkt. Låter som en plan. Jag ska se till att packa en trevlig picknicklunch att njuta av längs vägen. Utmärkt idé. Okej, allt är klart då. Jag ser verkligen fram emot det. Anna. Jag också, John. Det här kommer att bli ett så underbart äventyr. Vi ses på lördag. Absolut. Kan inte vänta. Ha en bra vila av din vecka. Lektion 2. Strukturerad produktivitet. Morgon, Anna. Jag ville prata med dig om något som har varit till stor hjälp för mig nyligen. Berätta. Jag är alltid angelägen om att lära mig om nya produktivitetstips och tricks. Väl, jag har ansträngt mig för att ha ett mer konsekvent schema och det har gjort stor skillnad. Det är en bra idé. Jag kan se hur att upprätthålla en regelbunden rutin verkligen kan öka fokus och effektivitet. Exakt. Jag tycker att när jag har ett konsekvent schema, det håller mig organiserad och på rätt spår. Jag håller med om att det är så viktigt att ha den strukturen på plats. Det hjälper oss att hålla oss disciplinerade och få ut det mesta av vår tid. Definitivt. Och det behöver inte vara stivt, bara att ha vissa tidsblock som ägnas åt specifika uppgifter är så användbart. Absolut. Den flexibiliteten inom strukturen är nyckeln. Det förhindrar utbrändhet samtidigt som vi fortfarande håller oss ansvariga. Exakt. Och det har gjort det möjligt för mig att vara mer medveten om hur jag spenderar mina dagar. Det är fantastiskt, John. Att ha den tydligheten och syftet i din rutin måste vara så givande. Det är det verkligen. Jag känner att jag får så mycket mer gjort, men utan stress. Det är underbart att höra. Balans mellan arbete och privatliv är så avgörande, och ett konsekvent schema kan göra stor skillnad.
Absolut. Okej, jag borde nog gå. Men jag ville bara dela det tipset med dig. Jag är så glad att du gjorde det, John. Det är en bra påminnelse för mig att utvärdera mitt eget schema och se vad jag kan införa mer struktur. Definitivt ge det ett försök. Jag tror att du kommer att bli förvånad över hur mycket mer fokuserad och produktiv du kan vara. Jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Tack för den insiktsfulla chatten, John. Njut av resten av dagen. Du också. Anna, vi hörs snart. Lektion 3. Mindful moments. Hej Anna, jag märkte att du har varit riktigt intresserad av meditation och mindfulness nyligen. Jag var nyfiken på att höra mer om det. Absolut. Jag har funnit att det är en sådan game-genre för mitt allmänna välbefinnande. Det är fantastiskt att höra. Vad fick dig intresserad av att utforska dessa metoder i första hand? Jag kände mig lite överväldigad och utbränd, så jag bestämde mig för att försöka införliva mer mindfulness i min rutin. Jag förstår. Det är mycket vettigt. Jag kan föreställa mig hur fördelaktigt det skulle vara under stressiga tider. Definitivt. Det har verkligen hjälpt mig att hitta mer lugn och klarhet, även mitt i vardagens kaos. Det är underbart. Hur ser din mindfulnessövning vanligtvis ut? Har du någon särskild rutin? Jag försöker börja varje dag med en kort meditationssession, även om det bara är 10-15 minuter. Jag tycker att det sätter en fin ton för dagen. Det är en bra vana att ha på plats. Att ha den konsekventa tiden huggen ut måste verkligen vara grundande. Absolut. Och jag brukar tända några ljus, använda en yogamatta och kanske några eteriska oljor för att skapa en lugnande atmosfär. Det låter som den perfekta inställningen för ett lugnt, medvetet ögonblick. Jag borde försöka införliva några av dessa element. Jag rekommenderar det starkt. De små sensoriska detaljerna kan göra en sådan skillnad i din mindfulnessövning. Underbart! Jag måste ge det ett försök. Hur ofta försöker du passa in i dessa meditativa sessioner under veckan? Jag strävar efter daglig träning, men jag tillåter mig också flexibilitet. Även några minuter här och där kan göra stor inverkan. Det är ett riktigt hälsosamt tillvägagångssätt. Konsistens är nyckeln, men det är också viktigt att vara försiktig med dig själv. Exakt. Målet är att göra det till en hållbar vana, inte något som orsakar extra stress. Jag älskar det perspektivet. Okej, tack för att du delar med dig av dina mindfulness-tips. Anna, jag är inspirerad att ge dig en chans. Jag är så glad att jag kunde ge några användbara insikter. John, låt mig veta om du har några andra frågor när du kommer igång. Kommer att göra. Tack igen. Njut av resten av dagen och god meditation. Lektion 4. Introduktion av nya initiativ. God morgon allihopa. Idag vill jag presentera ett nytt projekt som vi kommer att lansera på företaget. Det är spännande, John. Vilken typ av nytt initiativ har du på gång? Efter mycket planering och forskning har vi beslutat att fokusera på att utöka vårt hållbarhetsarbete. Det är underbara nyheter.
Jag är verkligen glad att höra att företaget prioriterar miljöpåverkan. Absolut. Vi anser att det är avgörande för företag som vårt att ta en mer aktiv roll i miljövänliga metoder. Jag håller helt med. Vilken typ av specifika hållbara initiativ kommer du att genomföra? Bra fråga. Till att börja med kommer vi att övergå till förnybara energikällor för vår verksamhet. Det är ett fantastiskt första steg. Att minska företagets koldioxidavtryck är så viktigt nu för tiden. Definitivt. Vi vill också se över våra avfallshanterings- och återvinningsprogram. Utmärkt. Det är alla viktiga områden att ta itu med. Jag är verkligen imponerad av omfattningen av detta projekt. Tack, Anna. Vi hoppas att dessa förändringar inte bara kommer att gynna miljön utan också inspirera våra anställda och kunder. Jag är säker på att de kommer att göra det. Att vara ett starkt exempel på företagens sociala ansvar är så genomslagskraftigt. Exakt. Okej, jag kommer se till att hålla dig och resten av teamet uppdaterade när detta initiativ fortskrider. Snälla gör det, John. Jag är verkligen glad över att se de positiva resultaten som kommer från dessa hållbarhetsarbeten. Underbart. Jag uppskattar din entusiasm. Okej, jag borde gå, men tack för din tid. Självklart. John, jag ser fram emot att stödja detta nya projekt på alla sätt jag kan. Ha en bra vila av din dag. Du också. Anna, vi hörs senare. Lektion 5. Växande gröna tummar. Morgon. Anna, jag ville välja din hjärna om något relaterat till mitt nya trädgårdsprojekt. Ett trädgårdsprojekt. Berätta, John. Jag skulle gärna erbjuda alla insikter jag kan. Ja, jag har forskat mycket och planerat, men jag känner mig fortfarande lite osäker på marksituationen. Ja, jag förstår. Jordkvaliteten och sammansättningen är så avgörande för en blomstrande trädgård. Vad har du upptäckt hittills? Från vad jag har läst verkar det som om en bra, väldränerande krukjord skulle vara vägen att gå. Absolut. Det är en bra grund. Och du kommer sannolikt att vilja komplettera det med ett balanserat flytande gödselmedel också. Ja, bra samtal. Jag undrade över gödselaspekten. Vilken typ av förhållande ska jag sikta på? Jag skulle rekommendera något som en 10 oktober 10 eller 20-20-20 formulering. Det balanserade NPK-förhållandet ger dina växter en fin näringspost. Utmärkt. Det är verkligen bra att veta. Jag vill se till att jag ställer in min nya trädgård för framgång. Definitivt. Att tillhandahålla rätt markförhållanden och näringsämnen är nyckeln. Särskilt när du först kommer igång. Bra. Jag uppskattar att du tog dig tid att ge dessa trädgårdstips. Anna, allt är så nytt för mig. Självklart, John. Jag delar gärna med mig av det jag har lärt mig. Trädgårdsskötsel kan vara en så givande hobby. Jag ser verkligen fram emot att få mina händer smutsiga, så att säga. Hur ofta behöver du vanligtvis gödsla? Jag rekommenderar att du applicerar flytande gödselmedel varannan vecka under växtsäsongen.
Var noga med att följa instruktionerna på förpackningen. Underbart! Bra att veta. Okej, jag borde släppa dig, men tack igen för trädgårdsråden. När som helst, John. Jag är glad att höra om din trädgårds framsteg när du sätter igång allt. Ha kul med det. Jag kommer definitivt att göra det. Vi hörs senare. Anna. Lektion 6. Beethovens motståndskraft. Hej Anna! Visste du att även när Beethoven började tappa hörseln fortsatte han att komponera utmärkt musik? Verkligen. Jag hade ingen aning om att han kunde fortsätta skapa så vackra verk trots sin hörselnedsättning. Absolut. Det är verkligen anmärkningsvärt hur han uthärdade och drev igenom den betydande utmaningen. Det är så inspirerande. Jag kan inte ens föreställa mig hur svårt det måste ha varit för honom. Ändå vägrade han att låta det stoppa honom. Exakt! Även när hans hörsel försämrades förblev han dedikerad till sitt hantverk och sin konstnärliga vision. Den typen av orubblig beslutsamhet och passion är så beundransvärd. Det talar verkligen om den mänskliga andens kraft. Kunde inte hålla med mer. Beethovens berättelse är ett bevis på det kreativa sinnets motståndskraft. Definitivt. Det visar bara att även inför motgångar kommer sanna konstnärer att hitta ett sätt att uttrycka sig. Absolut. Hans musik fortsatte att utvecklas och förnya sig, trots de fysiska begränsningarna han mötte. Det är verkligen häpnadsväckande. Tror du att hans hörselnedsättning faktiskt påverkade stilen och känslorna i hans senare verk? Det är en bra fråga. Många forskare tror att det gjorde det på fascinerande och komplexa sätt. Fascinerande. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om hur hans personliga kamp kan ha format djupet och gripande i hans kompositioner. Jag också. Det är en så övertygande del av hans berättelse som ett musikaliskt geni. Jag är alltid i vördnad över hans uthållighet och kreativa briljans. Liksom jag är Beethovens arv är ett verkligt inspirerande exempel på den okuvliga mänskliga andan. Absolut. Okej, jag borde nog gå. Men tack för den här tankeväckande chatten. Anna. Självklart. John. Jag tyckte verkligen om att diskutera Beethovens anmärkningsvärda resa. Det är så inspirerande. Kunde inte hålla med mer. Ha en bra vila av din dag. Lektion 7. Spöklika skenanigans. Hej Anna, blir du upphetsad för Halloween i år? Du satsar. Jag älskar allt roligt och kreativitet som kommer med den här tiden på året. Samma här. Det är något så nyckfullt och lekfullt med att klä ut sig i kostymer. Definitivt. Det är en fantastisk möjlighet för både barn och vuxna att släppa loss sitt inre barn. Absolut. Jag kan inte vänta med att se alla smarta och kreativa kostymidéer som människor kommer med. Inte jag heller. Vad planerar du att klä ut dig som i år? Jag diskuterar fortfarande några alternativ, men jag lutar mig mot något lite skrämmande och mystiskt. Spännande. Ett spökande eller övernaturligt tema kan vara riktigt kul. Ja,
Jag tror att det skulle vara en trevlig taktförändring från de mer lättsinniga kostymerna. Säkert. Och du skulle definitivt sticka ut i en folkmassa full av superhjältar och prinsessor. Haha, sant. Vad sägs om dig? Har du bestämt dig för din kostym än? Jag funderar på att gå som häxa i år. Den svarta klänningen, spetsiga hatten och alla tillbehör verkar bara för perfekta. Utmärkt val. Det kommer säkert att vara en showstopper. Du måste skicka ett foto till mig när du har full outfit på dig. Absolut. Jag kan inte vänta med att komma in i karaktär. Det kommer att bli jättekul. Jag är säker på att det kommer att bli det. Och det bästa är, efter att barnen har tagit på sig sina kostymer, de får gå på trick or treat. Ja, den klassiska godisjakten i grannskapet. Jag har alltid älskat det som barn. Jag också. Det är en så rolig tradition. Jag blir fortfarande lite svimlande när jag ser alla små spöken och troll gå från hus till hus. Jag också. Det är bara något så roligt och nostalgiskt över det. Definitivt. Okej, jag borde nog släppa dig så att du kan fortsätta din Halloween-planering. Låter bra. Jag räknar redan ner dagarna. Ha en läskig vila av din dag, John. Du också. Anna, kan inte vänta med att se alla dina häxiga sätt. Lektion 8. Snygga förslag. Hej Anna, jag funderar på att göra lite hemlagad pastasås i helgen. Har du några receptförslag jag kan prova? Hemlagad pastasås låter utsökt. Jag har ett fantastiskt familjerecept som jag gärna delar med mig av. Det skulle vara fantastiskt. Anna, jag vill alltid utöka min repertoar i köket. Underbart. Okej. Nyckeln till en riktigt smakrik, äkta pastasås är att börja med högkvalitativa, mogna tomater. Förstår. Det är vettigt. Vilken typ av tomater använder du vanligtvis? Jag gillar att gå med en blandning av plommontomater och några körsbärs- eller druvtomater för extra sötma. Det låter som en bra balans. Vilka är några andra måste ha ingredienser? Du vill definitivt santera lite lök och vitlök som bas. Sedan gillar jag att lägga i färsk basilika, oregano och en skvätt rött vin. Rödvinstillsatsen låter som om det verkligen skulle fördjupa smaken. Jag tar anteckningar. Absolut. Och glöm inte att låta det sjuda ett tag för att verkligen låta alla smaker smälta samman. Bra att veta. Finns det något annat jag bör tänka på när jag gör såsen? Kanske överväga att rosta tomaterna först för att intensifiera deras naturliga sötma. Och var noga med att smaka och justera kryddan efter behov. Bra tips! Tack så mycket Anna. Jag känner mig inspirerad att komma in i köket och börja experimentera. Jag är så glad att jag kunde ge lite användbar vägledning, John. Låt mig veta hur din sås blir. Kommer att göra. Jag är säker på att med dina rekommendationer kommer det att bli helt utsökt. Uppskattar att du delar med dig av din expertis. Självklart. Glad att hjälpa till. Njut av matlagningsprocessen och god aptit.
Tack igen. Anna, vi hörs senare. Lektion 9. Öbor i södra Stilla havet. Hej Anna, jag läste om ursprungsbefolkningen i Marquesas och Tahiti i södra Stilla havet och jag tyckte att deras historia var riktigt fascinerande. Åh, det är intressant. Vad lärde du dig om dem som stod ut för dig? Väl, från vad jag samlade, de var anmärkningsvärt höga och fysiskt imponerande människor. Uau, det är ganska anmärkningsvärt. Jag kan bara föreställa mig hur slående deras storlek måste ha varit, särskilt under den tidsperioden. Definitivt. Kontona beskriver dem som i genomsnitt långt över 6 fot långa. Otroligt. Jag undrar vilka faktorer som bidrog till deras exceptionella höjd och fysiska förmåga. Det verkar som om det sannolikt var en kombination av deras inhemska kost, aktiv livsstil och kanske till och med några genetiska faktorer. Det är vettigt. Att leva i en sådan tropisk, resursrik miljö gav dem förmodligen en verklig fysisk fördel. Exakt. Och de var kända för att vara fantastiska navigatörer och sjömän också, som korsade det stora södra Stilla havet. Det är så imponerande. Nivån på skicklighet och kunskap som krävs för den typen av resor med öppet hav är verkligen anmärkningsvärd. Absolut. De var verkligen ett anmärkningsvärt folk, med ett rikt kulturarv som fascinerar mig. Jag kan se varför deras berättelse skulle fånga ditt intresse. En sådan unik blandning av fysisk skicklighet och maritim expertis. Definitivt. Jag är verkligen angelägen om att lära mig mer om deras traditioner, konst och sociala strukturer också. Det skulle vara fascinerande att dyka djupare in i. De inhemska kulturerna i den regionen har en så fängslande historia. Verkligen. Okej, jag borde nog släppa dig, men tack för att du pratade om detta med mig. Anna? Självklart, John. Jag tycker alltid om att lära mig om nya kulturer och historiska perspektiv med dig. Likaså. Vi hörs senare. Lektion 10. Picknick med ett syfte. Morgon. Anna, vilken härlig dag för en picknick. Tycker du inte? Absolut, John. Jag är så upphetsad. Men du vet, vi har inte bara en vanlig picknick idag, eller hur? Det stämmer. Vi har ett speciellt evenemang planerat. Jag ser verkligen fram emot det. Jag också. Jag kan inte vänta med att komma ut i den friska luften och njuta av god mat med ett syfte. Exakt. Det här är inte vilken gammal picknick som helst. Vi använder den som en möjlighet att ge tillbaka till samhället. Definitivt. Jag älskar att vi förvandlar detta till ett välgörenhetsevenemang. Vad hade du i åtanke? Så, jag tänkte att vi kunde packa lite extra mat och förnödenheter för att donera till det lokala skyddet. Underbar idé. Jag är säker på att de verkligen skulle uppskatta stödet, särskilt med vädret som värms upp. Absolut. Och jag tänkte också att vi kunde samla alla försiktigt använda kläder eller hushållsartiklar som folk vill donera. Det är briljant, John. Det är ett bra sätt att rensa upp och hjälpa dem i nöd samtidigt. Exakt. Jag vill att denna picknick ska handla om mer än att bara njuta av gott sällskap och god mat.
Jag kunde inte hålla mig mer. Det är den perfekta chansen att sprida lite vänlighet och göra en verklig skillnad. Definitivt. Okej, jag har picknickkorgen packad och redo att gå. Ska vi gå ut? Ja, låt oss göra det. Jag är så glad att se hur mycket vi kan samla in för att stödja lokalsamhället. Jag också. Det här kommer att bli en underbart meningsfull dag. Så vidare till picknicken. Lektion 11. Brainstormning för en sak. Hej Anna, jag ville följa upp med dig om den idén vi diskuterade förra veckan. Absolut, John. Jag har tänkt mycket på det och jag är verkligen upphetsad att dyka in. Underbart. Jag är glad att du fortfarande är ombord. Jag tror att detta kan vara ett riktigt effektfullt projekt. Definitivt. Vad har du i åtanke när det gäller nästa steg? Jag är sugen på att få bollen att rulla. Väl, jag tror att det första vi bör göra är att sätta upp ett möte för att konkretisera detaljerna och brainstorma ytterligare. Det låter som en bra plan. När skulle fungera bäst för dig? Jag är ledig nästan när som helst nästa vecka. Låt oss se. Vad sägs om tisdag eftermiddag? Fungerar 2:00 för dig? Perfekt. Det fungerar bra för mig. Jag kommer att blockera den tiden i min kalender. Underbart. Jag ser verkligen fram emot att dyka djupare in i detta och komma med en solid plan. Samma här. Jag kan redan föreställa mig vilken positiv effekt detta initiativ skulle kunna få. Jag också. Okej, jag ska se till att skicka över en mötesinbjudan med alla detaljer. Låter bra. Jag ska hålla ett öga på det. Det här kommer att bli så spännande. Absolut. Okej, jag släpper dig för nu, men vi ses på tisdag. Perfekt. Kan inte vänta. Vi hörs senare, John. Du också. Anna, ha en bra vila av din dag. Lektion 12. Förläng familjen. Hej Anna, jag läste den här inspirerande artikeln om hur denna ideella organisation ständigt når ut för att utöka och förstora sin familj. Uau. Det är verkligen fascinerande. Jag älskar tanken på att avsiktligt arbeta för att växa och lyfta ett samhälle på det sättet. Absolut. De verkar ha ett mycket holistiskt, stödjande tillvägagångssätt, inte bara tillhandahålla tjänster, utan verkligen lyfta människor upp. Det är så beundransvärt. Det måste göra en enorm skillnad i livet för dem de kan nå och få kontakt med. Definitivt. Artikeln lyfter fram hur de fokuserar på att bygga meningsfulla relationer och främja en känsla av tillhörighet. Det är en så viktig aspekt som ofta förbises. Att skapa den nära sammansvetsade gemenskapen kan vara verkligt transformerande. Kunde inte hålla med mer. Det går ut över att bara tillgodose grundläggande behov. Det handlar om att vårda hela personen. Exakt. Och jag föreställer mig att det odlar en underbar cykel av stöd och empowerment inom organisationen. Definitivt. Det låter som om de har ett mycket avsiktligt, värderingsdrivet uppdrag i sin kärna. Det är så inspirerande. Jag skulle gärna vilja lära mig mer om deras specifika program och initiativ.
Jag också. Jag är verkligen nyfiken på att dyka djupare in i hur de gör det här arbetet på en praktisk nivå. Absolut. Det är den typ av tillvägagångssätt som jag tror kan replikeras och få stor inverkan i samhällen överallt. Håller med. Jag känner mig motiverad att se om det finns några liknande organisationer i vårt område som vi potentiellt kan engagera oss i. Det är en underbar idé, John. Att samarbeta med en sådan grupp kan vara otroligt givande. Definitivt. Okej, jag måste göra lite forskning och se vilka alternativ som finns där ute. Det här har varit en riktigt inspirerande chatt. Jag är så glad att du delade detta med mig, John. Det är den typ av historia som verkligen påminner dig om kraften i samhället. Kunde inte sagt det bättre själv. Okej, jag borde nog gå, men jag uppskattar att du tog dig tid att diskutera detta med mig. Självklart, när som helst. Jag ser fram emot att höra mer om vad du hittar i din forskning. Kommer att göra. Ha en bra vila av din dag, Anna.